Adda hälsar på. Dadda åker och hälsar på sina vänner. Här är gatan där Babblarna bor. Vem bor här? Knacka på. Det är Babba, hej! Vem bor här? Banka på. Det är Bibi, hej! Vem bor här? Dra i snöret. Det är Diddi, hej! Vem bor här? Ropa i brevlådan. Hallå? Det är Bobo. Hej! Och vem bor här? Ring på klockan. Bling blong. Det är Dodo. Hej! Och här uppe. Här bor Dadda.